Hit, nu är vi där på Väster Brytjö. Ja. Vad gör vi där? Vi ser bara stå som hur badrummet på oss som vår titel på. Där var den, ja. Ja, så börjar vi upp. Ja, han ska vara välkommen. Hjärtligt välkommen, ja. Nej. Ha? Nej. Oj. Nej. Det är 20 viner, det är vinertjocka. Nej. Kan det alltså? Owinner. Owinner, okej, Owinner. Men det tjockare grintan. Vad tar vi där? Det är ju då. Ja, den lite dörra. Kom, jag kan. Welcome for dinner tonight, and we will offer you Isle of Grain tea.